Elsa! Vill du inte ut och leka? Bygga snögubbar i snön. Vi ses ju inte alls som förr. Öppna din dörr, känns som du lämnat mig. Vi var ju bästa vänner, men inte nu. Vill du att jag går så säg. Vill du inte ut och leka? Om du får välja, vad vill du leka? Gå härifrån, Anna. Okej, hej. Vill du inte ut och leka och cykla runt i korridorn? Det vore gott med lite sällskap nu. Har börjat tala med en tavla som förstår. Kör hårt, Jan. Det kan bli lite ensamt. Dessa tomma rum och timmarna bara går. Jag vet att du är där inne. Alla de frågar efter dig. De säger håll ut och jag anstränger mig. Men jag behöver dig, låt mig komma in. Vi har bara varandra, bara jag och du. Vad ska vi göra nu?